En vanlig sommarkväll i Öregrund kan det vara sjudande folkliv på gatorna, bryggorna och på restaurangerna kring hamnen där antalet segelbåtsmaster kan vara imponerande. Men ändå, hur kunde den här lilla staden tidigt bli en allvarlig konkurrent till Stockholm? Redan kort tid efter stans grundläggande på slutet av 1400-talet begärde Stockholms borgerskap att kungen skulle låta ödelägga, ja rent av bränna ner Öregrund. Det är svårt att tänka sig när man går runt i den här idyllen att livet för Öregrundsborna ofta har varit hårt. Hotade av centralmakten, nerbrända av danskar, nerbrända av ryssar. Närheten till havet har varit stans stora möjlighet, men hot har också kommit därifrån. Kanske var det därför som adelsmannen Per Brahe, när kung Erik den 14 utnämnde honom till greve av Öregrund, faktiskt tackade nej och bad att få bli greve av lite lugnare vatten. Det blev Visingsö och Gränna istället. Rikte har stan alltid varit, på naturupplevelse och på frisk luft, men inte på så värst mycket mer. Men i slutet av 1800-talet fick en berömd läkare en idé. Doktor Ernst Westerlund, ja han med pelargonen. Han var född i Öregrund men flyttade till Enköping och blev läkaren på modet. Han var föregångare inom hälsokurer och spa i Sverige. Och han såg strålande möjligheter för sin fattiga barndomsstad. På hans initiativ bildades Öregrunds havsbadanstalt och ett varmbadhus restes ner på klipporna. Det fina i kråksången var att allt man behövde fanns på plats. Vatten till baden, den friska havsluften, alla finurliga tillsatser i badkaren som tång. Från havsbottnen grävde man upp en präktig tjock lera som öregrundskvinnor med starka nypor lärde sig massera badgästerna med. Hur och när man skulle bada, det var dock allvarliga frågor som krävde medicinsk expertis, så en särskild badläkare anställdes. Kalla bad i havet var till exempel bara tillrådligt korta stunder. Det blev en succé. Stan fick ett uppsving och badortslivet var en motor i Öregrund i nästan 60 år. Stadshotellet fick bygga ut, men det räckte inte alls för behovet. En stor del av stadsborna flyttade sommartid ut i uthus och hyrde ut sina rum och hus till badgästerna. I det nybyggda societetshuset ute på udden kunde gästerna roa sig, dansa, lyssna på musik eller bara koppla av och läsa tidningen medan man väntade på kvällens höjdpunkt. Att från verandan eller parkbänkarna längs stranden få se den röda solen sänka sig som en överhettad badgäst i det svalkande bottenhavet. Badorten gav viktiga inkomster till öregrundarna. Men badortslivet var främst en elegant angelägenhet för folk med pengar. Andra världskrigets slut blev också ett slags slutpunkt för den här typen av avkoppling för välbärgade. De turister som kom efter kastade sig obekymrat i vågorna utan läkares ordination och de badade så länge de själva ville. De kunde också umgås med varann utan att behöva klä upp sig fint i kvällens soiréer i societetshuset och de samtalade utan att ha blivit formellt presenterade för varann. Ja, det blev kort sagt en annan stämning i stan. Lika bra var väl det, kanske. Men vi vanligt folk kan ändå roa oss lite i de första badgästernas spår. En hel del av deras idylliska miljöer är borta. Men mycket av den gamla stans charm finns kvar att upptäcka. Promenadvägarna ut i tallparken är fortfarande lika natursköna och hälsosamma. I Öregrund finns många trevliga restauranger och kaféer att välja på, en del öppna året runt. Och den som vill äta, dansa och festa i egen regi med sina vänner kan hyra societetshuset, komplett med veranda mot solnedgången och mot havshorisonten.
Ja, här är möjligheten att njuta av god mat, musik och annan kultur faktiskt långt större nu än vad badortstidens folk kunde drömma om.